Det börjar bli mörkt ute. Använder du reflex? Med reflexer ser en bilförare dig på 125 meters avstånd. Utan reflex och med mörka kläder så syns du först på 25 meters avstånd. Flest olyckor sker där gatubelysningen är tänd. Du ser dig själv, men bilföraren ser inte dig. Var rädd om dig. Använd reflex.